morgon på er och välkomna till en ny vlogg. Som vi såg, det är tidigt. Jag är på väg till bilen för att åka till gymmet. Jag har ju, som jag har nämnt tidigare videos, att jag har börjat gymma. Och alltså jag tycker det är så kul. Alltså det är så roligt. Och jag blir så pigg av det. Och generellt pigg, alltså överlag. Och inte bara liksom precis efter jag tränat liksom. Nej, men jag tycker det är skitkul och jag längtar varje gång jag ska till gymmet. Jag tycker det är så roligt och ja. Så nu är jag på väg till bilen. Ni ska få se lite mer av bilen också. Det har ni inte fått se så mycket av. Alltså jag är så tacksam över dessa, vad heter det, backkameror och allting. Det är ju kameror för överallt. Det behövs när man ska fickparkera med den här. Men alltså oj vad jag är nöjd med den nya bilen. Alltså den är så skön att köra verkligen. Och nej, I love it. I love it. Och så mycket space och allting. Och så har vi ju såklart satt en regel att man inte får lämna något skräp i den här bilen. Se hur länge det håller. Jag känner verkligen typ att jag börjar få bra rutiner nu. Alltså under sommaren har man ju generellt dåliga rutiner. Men sen jag har börjat liksom träna så kommer jag ju liksom upp och sådär liksom. Och också jag har märkt att jag börjar bli starkare liksom. Så här, man märker alltså när jag rider liksom Memphis att det börjar hjälpa. Alltså att man känner sig starkare. Så det är skitkul. Ah, ja. Men jag kommer absolut inte filma på gymmet om ni tror det. Men ni får hänga med dit och hem. Alltså den bästa featuren i bilen, det är luft i sätet. Det behövs mina vänner. Efter det här. Klockan är 9:20. Jag ska rulla ut härifrån. Och jag ska hämta upp ett paket på vägen hem. För att jag har beställt en väska som jag kan ha till gymmet. För jag har ingen. Så att jag slipper bära allt i händerna. Alltså flaska, skor och allt sånt där. Så då kan jag ha en väska som jag har alltid till gymmet med mina grejer. Så det blir nice. Hur funkar sådär? ja, så att, det blir spännande. Och sen idag, jag är så taggad, klockan 12 så är det OS-final i individuell hoppning. Så det ska jag kika på, se hur det går för svenskarna. Alltså alla blev ju felfria igår, så att hur kul? Hur kul? Men nu drar vi hem och jag ser fram emot en dusch. Dags att öppna. Nu har jag varit taggad på den här väskan skit länge. Jag hoppas inte att jag har blivit besviken. Jo då! Jo då! Coming through! Naked did good! Wow! Skitsnygg ju! Kolla hörni! Den här! Hur nice! Skitsportig! Det är en nylon. Jag vet inte om ni ser så bra i det här ljuset då. Oj! Look at this! Alltså jag tar mig av den här. That's too fancy. Jag ska bara ha den här som sportbag. You know. Cute! Kom in, väska Carl. Hörrni, gör inte det här misstaget som jag gjorde. Jag parkerade i parkeringshuset i stan idag. Eller igår menar jag, i nya bilen. Satte på park på någon app. Kommer tillbaka.
efter det vi gjorde och insåg att jag har fått en p-bot på 300 spänn. Jag tänker, vad har jag gjort för fel? Jag har ju betalat för de här timmarna. Det visade sig att jag hade parkerat på min Skoda och inte min Mazda. Alltså, hallå. Så nu, 300 spänn. Det blev en dyr lunch. Nu ska jag duscha. Sådär, nu har jag duschat. Jag använde inget shampoo, men jag la i en hårinpackning. Och innan jag duschade så la jag på en ansiktsmask. För det brukar jag göra efter jag har varit på gymmet. Att jag tar någon ansiktsmask, antingen någon som är väldigt rengörande nere i porerna. Eller någon som är återfuktande. Det beror på vad jag känner att huden vill ha den dagen. Idag så tog jag den här från Indie Beauty. Detta är deras 3-in-1 exfoliating facial mask. Och sen så hudvård. Alltså jag är ju helt besatt av Ole Henriksen. Nu står den i duschen, men jag har deras daily face cleanser i deras, jag tror att det är typ apelsinsmak. Alltså, den luktar så gott. Och jag har också alltså ögonkräm, ansiktskräm och serumet, för jag köpte ett miniset med produkterna. Jag kan ta och länka det, för att det är skitsmart att köpa mini size produkter när man ska prova något nytt, för att se om det är någonting man gillar och så. Men alltså, jag är besatt. Alltså, ser ni hur härlig min hud ser ut? Så nice. Klockan är nu 10:11 och jag ska nu ta och fixa mig lite granna. Alltså sminka mig, för att jag ska ta och filma en second hand haul. Och sen jättespontant så ska vi åka till Öland. För att det finns en ridsportsbutik som jag har velat åka till. Och den som har den butiken är där då. Jag vet inte om det är typ att den ligger på någon gård eller någonting. Jag har inte riktigt fattat. Men vi ska åka dit. Och det ska bli jättespännande. För att jag ska prova hjälmar. För de har 1K-hjälmar där. Och jag är jättesugen på en 1K-hjälm. Jag vill jättegärna prova dem i IRL då. För att se vad jag har för storlek och vad som passar och vad jag gillar och sådär. Så det, alltså jag är så taggad. Jag är så taggad. Så vi får se om det blir en hjälm idag. Det beror på lite vad de har inne och inte. Men nu ska jag fortsätta sminka mig. Sådär, färdigfixad. Och så här blir sminket. Nu ska jag ta och filma den sekundära halen. Så där, nu har jag filmat min video och jag ska ta och lägga in på datorn. Och så ska vi se hur snabbt jag hinner redigera detta, för jag hade gärna velat lägga upp den idag. Du hästar. Nej. What alltså? Ja, tack för mig. Lite Red. Jag tror hon river, du tror hon inte river. Okej. Okay. Om hon river så får jag Red. Om hon inte river så får du Red. Okej. Okay. Oj, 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 oj. Hon måste riva den annars. Jag skjuter en Red. Jag ska ha Red Bull. Ett timme kvar, Malin. Kom igen nu, Kasper. Ja, jajamän. Då är det Red Bull för mig. Ja, vad roligt. Jag behöver en par. Fy, vad roligt. Jag behöver en par på vattnet. Och nu där är vattnet. Jag måste skicka till Ida. Ja. Kvitt eller dubbelt om hon river? Jag får en dubbel. Ja, om han inte river. Ja. Nej, men alltså det här. Hela vägen ut nu, Peder. Hela vägen. Tiden klarar vi. Wow!
Då är det jag som får en till Red Bull. Svenskarna är OP. Vad skönt. Nu kan vi pusta ut till omhoppningen. Vi är king ju. Det blev en silvermedalj till Peter. Det är vi glada över. Nu är klockan 2 och vi har packat in pojkarna i bilen. Och de ska vi droppa av hos Karls föräldrar så att de kan få vara ute och gå. Och jaga humlor. Medan vi åker till Öland då. Och du ska ju bjuda mig på en Red Bull då. Ja. Jag vill ha en mellan. Det sa vi inget om. Nej, men... Eftersom att jag vann 2 val så har jag rätt att välja storlek. Sockerfri får du. Sockerfri mellan. Är det... Nu fick du den största du kan få. Nej, men... Den är större än ditt huvud och då är det stort. Hade de inte mellan? Jo. Men jag skyller 2. Funny. Klockan har nu blivit 4:20 och vi har kommit fram till Kalmar och vi har nu parkerat här på Ikea och ska ta en sväng där inne. Vi behöver köpa klädrollers i och med att vi har 2 ragdolls. Det är bra för då kan vi lägga en här också i bilen. Mm. Vi har varit inne på Ikea och sen så har vi varit inne på Eleganten och lite sådär. Vi köpte ett toastjärn för 139 kronor. Så vi får se hur bra den fungerar. Och nu har vi precis kört upp här på Ölandsbron. Och vi är helt enkelt på väg till den här butiken. Jag är så taggad och jag ska ju som sagt kolla på hjälm. Och hittar jag någon som jag tycker om så kommer jag köpa en hjälm idag. Så det är superspännande. Det finns en specifik som jag vill ha. Jag vet inte om hon har den. Det är så stort alltså. Klockan är nu 7 och vi har lämnat. Jag filmade ingenting där. För jag vet inte, alltså det är inte riktigt så här. Hon har inte riktigt en affär så liksom. Utan det är mest att hon åker ut på tävlingar liksom och har typ pop-upper där typ. Men det var ett sånt himla gulligt föl där. Alltså jag dog. Alltså de var så nyfiken och ville fram och ja, det var så gulligt. Ja, det blev en hjälm för mig. Så himla roligt. Alltså den där hjälmen har jag tänkt på i evigheter. I evigheter, men nu fick jag liksom prova den helt enkelt. Så att det blev liksom perfekt för mitt gigantiska huvud. Gigantiska och ovala huvud blev det. Och det jag kommer ju visa när vi kommer hem. Alltså jag är taggad, alltså jag vill ha en glanshjälm, alltså jag vet inte hur länge. Jag vet inte hur länge. Alltså klockan är liksom 7 så att vi behöver ju köpa någonting att äta så att det blir typ Max eller Donken. To celebrate! Anton sitter i hammocken. We made it home och klockan är 8:30. Vi kom precis innanför dörren. Och jag lovar er att visa hjälmen. Jag är så taggad. Då ska vi se. Alltså den är så snygg. Jag orkar inte. Nej men alltså titta på den här. Jag dör. Alltså fatta att jag har den nu. Jag som har velat ha den här så länge.
1K glossy. Kan sätta på den. Ding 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 ding. Är den snygg, Carl? Jag skulle inte säga att någon hästhjälm är snygg, men... Det är för att du är kul. För att vara hästhjälm, ja. Och sen köper jag bara en sån här på Ikea som jag ska ställa i sovrummet. Och sen köpte vi massa såna här. Vi glömde vi lämna en ny bil. Ja, just det, men ja. Och sen så har vi varit 139 kronor. Vad heter det? Toast grej. Something and then on the other end. Oof, it's actually green. And we have a lot of music to discuss, obviously. Yeah. Jag är så trött nu, alltså klockan är egentligen inte ens mycket, alltså klockan är 20 över 10, men alltså jag är helt slut efter den här dagen, jag vaknade tidigt, men det har varit en jättetrevlig dag och jag tycker om när man gör sådana här, alltså spontana saker, att vi bara spontant åkte till Kalmar och Öland och så. Och jag hoppas att ni tyckte det var roligt att hänga med, ta i så fall och gilla videon och glöm inte att prenumerera så att ni inte missar när jag lägger upp en ny video, men ni får ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!